Ya basta. Nej, då har hon plomberat baksidan. Så hallå, öppen dörr. Och nian har också stängt igen på knappen i honom. Hittar du något? Det är så ställen den här skickar sig, den är lite creepy. Stopp-knappen där inne funkar fortfarande. Jag vet inte. Jag kom på det nu.